Välkomna till Sydsvenskans magasin Marbella, dag 2. Vi har 2 stycken mittbacksgäster idag. Frasse och Lasse. Frasse, det blir väl ert artistnamn, antar jag. Ja, Frasse säger någon. Lasse säger väl alla. Frans Brorsson, Lasse Nissen. Heter du Lasse eller heter du Lars egentligen? Jag heter Lasse. Du heter Lasse? Ja. Och rätt ut det också. Frasse och Lasse kommer att ta ett tungt ansvar som mittbackare i MFF, tror vi alla. Har ju matchats in ganska tydligt som första valet. Tänkte bara kolla av lite grann först. Lasse, du har haft ont i en fot här nere. Hur är det nu? Ja, det går bedre. Jag tränade lite mer idag och hoppas att jag kan träna fullt med imorgon. Men, ja, du räknar med att spela på lördag? Ja, det hoppas jag. Och Frans, efter träningen så såg jag att sjukgymnasterna höll på att pilla på dina knän. Var det någonting man ska oroa sig över? Nej, det är väl mest att jag brukar få lite slatter. Det är många fotbollsspelare som har haft det. Vad sa du? Slatter heter det. När man får man är rätt öm på nedan av knät. Och då brukar jag hjälpa med lite massage när man byter underlag och så. Men på gräs brukar det vara lugnt. Det är mest på konstgräs man får problem med det. Men det är ingen fara. Lasse, du är ny här. Nu har du ändå varit här ett par månader. Hur tycker du nivån är i Malmö FF? Är det ungefär som du har förväntat dig? Ja, det syns jag. Det är många goda spelare. Och många spelare där också deltar med landslaget, också Frans nu. Så det är också ett tecken på att vi har en god grupp och det är duktiga fotbollsspelare där här. Så jo, jag är riktigt tillfreds med vad jag har sett. Du nämnde det, Frans, du reser iväg med U21-landslaget tillsammans med Paconato och Pavel Cibicki. Ja, det är väl här nere, tror jag det. Du ska hit igen? Alltså. Ja, jag tror de är här nere på Marbella. De ska hit, jag tror jag lika bra stannar kvar då. Det var lite snack om man kom med, så liksom packade lite extra. Men jag tror de ska vara någonstans här nere. Så det är i Spanien, så jag lär väl antagligen stanna kvar, skulle gissa på. Det ser man. Ja. Och du har skrivit ett nytt kontrakt med Malmö FF också. Mm, det har jag. Hur tänkte du runt det beslutet? Ja, det var ett enkelt beslut för mig. När Danne kom och ville förlänga så var det liksom inga konstigheter om att jag skulle liksom vänta på ett annat förslag från en annan klubb. Utan det var rätt snabbt från när Danne kom. Och jag är glad med att jag förlängt nu i ytterligare 4 säsonger. Blev det en trygghet också att veta vad jag spelade sig om. Så ja, det är kul med förlängt kontrakt. Det är en rätt skön signal när unga spelare signerar så långa kontrakt. Ja, selvfølgelig. Også for Malmö. En god spiller, der forlænger en ung spiller. Så jo, det er super godt for klubben. Og selvfølgelig også, som Frans selv siger, for ham selv også at have lidt vished med hvad der skal ske. Selvom det jo stadig kan være, at han forlader Malmö inden for de 4 år. Naturligvis, så kan det blive en dag. Men nej, jeg tror da, en god spiller som Frans skal også nok få chancen på et andet tidspunkt, hvis han har lyst i udlandet. Jag tänkte om vi börjar den ända, för att mittbackar måste ju jobba väldigt tätt tillsammans. Men om du ger dina intryck av hur Frans är som spelare, vad är han bra på? Vad är hans förtjänster? Ja, jag syns ju först och främst det är defensiv. Han är duellstark i en mot en. Han har också god hurtighet och är god med huvudet. Och så i de kampe vi har spelat är det heller inte många bolde han har. Han har smidt væk i det offensive, så jeg vil jo sige, at han har med hans forsvar måske i det defensive, men sådan alt i alt forholdsvis komplet forsvarsspiller, som jeg jo ikke kendte til, inden jeg kommer til, men som helt klart også har leveret et rigtig godt indtryk, og ja, jeg synes, han er en god spiller. Hvor skal du beskrive Lasse? Hvad er hans allerstørste fortjenester? Jeg er bra på det meste, tycker jag. Jag kan ta efter mycket. Nu har jag spelat med liksom Kari, Rasmus och mycket Lasse. Liksom mycket ta efter av alla. Liksom. Alla olika egenskaper. Mycket aggressiv pressspel. Mycket in i vinna boll framför forwarden. Vilket jag kan bli bättre på. Sen uppspelen är också jättebra. Och, man ser nya grejer varje träning och match. Man kan ta efter. Men jag vill framförallt att komma in framför forwarden och sno bollen. Sådana små detaljer. Som gör mycket. Men jag har fått en känsla av, för ni pratar om uppspel, att du kommer att ha ett huvudansvar för uppspelsfasen. Ja, det vet jag. Måske Frans och jag, så gör jag måske. Allt efter hur vi bygger upp, så kan det också vara att Safari kommer till att ligga lite mer till vänster. Jo. Och så blir det måske huvudsakligt Safari och jag, där kommer till att stå för det. Men Frans har ju också visat att han sagtens ska göra det, och det är ju också lite an på, hur modstanderen gör.
om de ger plats på sidan eller de ger plats in centralt. Så men jag tror inte det blir något problem om det blir Frans eller jag där ska ta lite ansvar där, så tror jag inte det kommer till att göra den stor forskel. Har ni pratat mycket med varandra? För det som sagt, någonstans är ju samspelet väldigt viktigt mellan er. Ja, absolut. Vi har pratat. Det känns som att vi har hittat mycket rätt. Början var väl lite kanske, det var ju bra alla matcher. Med små detaljer som inläggsspel har vi mycket med träningar. Vilket har satt sig nu på alla matcher vi har spelat de senaste matcherna. Liksom om vem ska falla, vem ska plocka upp, vem tar första ytan. Det är mycket sånt. Sen har det aldrig varit något problem. Ja, som sagt, vi har inte sett in något spelmål liksom, så det är svårt att... sen visst kan man göra allting bättre, men det har ändå känts stabilt. Liksom ingen problem med kommunikationen på det sättet. Vilket kan vara ibland om man byter partner så att säga. Men det har fungerat bra. Och sen så när Safa gick in förra veckan så gick det klockrent där också. Så ja, det känns bra på försäsongen om man säger så. Jag tänker på något sätt, någon måste ju styra backlinjen. Är det uttalat vem av er som ska göra det eller är det... delat ansvar? Det ved jeg ikke. Jamen, det er jo noget, vi begge to skal gøre. I og med, måske det også er nemmere for Frans at styre venstre siden derovre. Der har han lidt kortere afstand, end jeg har. Men ellers så ved jeg ikke. Så det er jo noget, vi er sammen om. Vi gør det jo lettere for os selv og hinanden ved at kommunikere. Så hvem der lige har taget. Jeg snakker en del og råber lidt en gang imellem. Det får ham mere. Ja, det tror jeg. Jeg ved ikke, hvad Frans er, hvor meget han er vant til at gøre, men, nej, jeg tænker, det er også noget, der kommer. Frans også noget ældre, noget mere rutine og nogle flere kampe, så er jeg også sikker på, at det kommer endnu mere. Så jeg ved ikke, måske man godt kan sige, at jeg har taget styrrollen en lille smule, men ikke mere end det er noget, vi begge to skal, en opgave, vi begge to skal løfte. Jeg tænker, en af de vigtigste opgifterne er vel just det her at løfte backlinjen i rätt moment. Absolut, och till rätt höjd eller? Ja, det blir väl mycket vi samarbetar ju, men Lasse har varit med, äldre spelare varit med, gjort flera matcher internationellt och så vidare, så det är klart att jag liksom kollar var han ligger och liksom man styr mig lite extra, sen så ibland så ligger han fel så styr han mig, men det är klart att Lasse lite mer rutin såklart, då blir det kanske att han får lite större ansvar, men det är liksom jag snackar också liksom på min sida med mittfältet framför. Så det har fungerat bra, den här kommissionsbiten. Så klart det kan bli absolut bättre. Sen är det väl den biten där det finns ett visst riskmoment i att spela, att ni står väldigt högt. Hur ska ni komma, vad ska vi säga, hur ska ni undvika det här att spela, att ni släpper spelare bakom er? Ja, men alltså, nu kan jag syns ju, det är också någon av de ting. När vi står där, lite pauser på träningsbanen eller annat, var vi... Frans og jeg står og snakker lidt om, hvordan vi gerne vil gøre tingene. Og det er jo også noget af det der med, hvis vi har en eller to forwards, hvordan løser vi det? Og det synes jeg egentlig, vi har fået en rimelig god forståelse for hinanden, hvordan vi gør det. Og indtil videre i kampene, mindes jeg heller ikke, at der har været den helt store mulighed på en dybdebold. Så umiddelbart synes jeg, vi har løst det meget godt. Ja, det var väl lite grann i fjol att man såg att kanske att ni hade problem, eller inte bara i fjol, de senaste åren har det varit så att ni har varit lite sårbara bakom backlinjen. Ja, nu väl. Jag vet inte, någon friläge tror jag inte varit liksom, vi har haft koll på det och så stoppat det liksom, gått hela vägen och inte gett dem en luckan. Så nu känns det som att vi stoppar det innan det blir ett långbollen kommer. Sen så liksom både jag och Lasse är rätt snabba, så om det kommer så är vi där liksom. Sen är det klart målvakten också med på det, men som sett ut det år, så har chanserna inte kommit på det sättet. Så det har varit positivt att vi har klarat av att hålla så hög backlinje som vi gjort. På lördag får vi se att ni håller rent på rena, fasta situationer också. Det har väl det varit problemet i år? Ja, nu har vi också snackat om det internt. Men det är ju sånt det är. Det är ju alltid något som kan bli förbättrat. Och vi må ju inrömma att i de två, inte i sista match, men de två senaste, har vi jo lukket mål ind og givet nogle chancer væk også på fast situationer, så det er noget af det, vi har arbejdet med, og jeg synes allerede, der var fremskridt i seneste kamp. Ja, præcis. Lugnt liksom. Man skærper om folk tager sit ansvar. Det gælder også, at folk individen gør sit ansvar og ikke släpper sin kille. Og det seneste match var det 100% senest. Så hoppas det holder i sig så som
Förra säsongen var ju perfekt när jag var 2 mål kanske på 2 hörnor på den här säsongen, vilket är bra. Sen framåt var det ännu fler, över 10 mål säkert på hörnor. Ja, ni gjorde mycket mer än framåt, gjorde ni. Så jag hoppas att vi kan fortsätta. Ja. Ja, och defensivt ska vi vara ärliga och säga mot de som tittar att när det har blivit insläppta mål i år så har det kanske varit mer att era medspelare har varit lite slarviga med markering. Det är inte så mycket som har fallit på er låt egentligen. Jag tänker på de senaste matcherna har man fått se dig stöta framåt lite mer, alltså. Gått upp i attack några gånger. Varför då? Ska jag lika? De senaste matcherna har man sett att du har följt med upp till anfall lite mer. Är det så du brukar spela? Ja, alltså, hvis muligheten är där så är det där sket. Och det gjorde det också i Belgien. Det är ju så mycket på feeling. Alltså, hvis man förnemmer att det är möjlighet för att gå med. Så ja, så gör jag det där någon gång. Men jag vet ju gott var mitt huvud mål det är ju att försvara, men ja, någon gång kan jag gott gå med också, hvis man erobrar bollen lite högt eller där bara blir givet plats jo. Så ja, det har jag inte någon mot, det är också lite sjovt att vara med upp i den änden. Så ja, det kan man gott se det ska igen, men det är ju också något jag gör flera gånger i en kamp. För det är lite mer sällan du går upp på det sättet, Frans, men ja, vi har haft lite annorlunda. Oftast i speluppbyggnaden har vi ju tre där bak och vi brukar ligga i mitten. Så blev det lite mer sällan i och med att man blev liksom en halv libo så att säga, sista man. Och då är det med att spela bort deras anfallare, spela ut den till Saffe eller Lasse då, som då får chansen. Sen kanske det ändras under vissa matcher, vilket jag har inga problem med om det blir så. Till sist, då bara, ni är ju försvarare, men vem av er nickar in en hörna i Allsvenskan först i år? Ska jag med huvud, Nick? Ja. Gör du någon mål förra året? Nej, det gör jag faktiskt inte. Nej, jag har inte heller gjort någon mål faktiskt. Är det inte dags nu då? Jo, det är dags faktiskt. Ja, det är dags faktiskt. Jag tror faktiskt att jag gör det faktiskt. Ja, jag skulle säga att jag tror jag gör det, men jag vet det inte. Ja, hvis det är bara en av oss der scorer regelmässigt så vill det inte göra något. Det vill vara fint. Ja. Vem der scorer målene, det betyder inte så mycket. Jag lägger upp en fråga på Twitter. Ja. Så ser vi vem tror mest på vad vi gör. Ja. Jag vet inte, vem har varit närmast nu? Ja, ni har varit närmast. Har du? 2 mål där mot, senast nicken mot, vad fan var det? Brand kanske? Brand, ja. Ja, det kan ju vara. Nick räddad med benen och sen mot Helsingör. Där var också rätt nära. Ja, den var stor. Den mot Helsingör, det ska jag vara emot. Ja, så jag tar den. Nej, jag vet inte. Vi måste se. Ett stort tack till Frans Brorsson och Lasse Nilsson. Magasin Marbella är slut för den här gången. Vi kommer tillbaka imorgon. Och som vanligt så hittar ni allt om MFFs träningsläger på sydsvenskan.se och i papperstidningen. Ha en bra dag där hemma. Vi hörs.